Att göra en skärminspelning på en dator har varit möjligt länge och detta kan göras med program som till exempel QuickTime, iShowU och ScreenFlow som alla då är Mac-program. Ett bra program för att göra skärminspelningar för PC är till exempel Camtasia. Och sådana här skärminspelningar kan användas till att spela in det som händer på skärmen och det kan vara bra om man till exempel vill göra en instruktionsfilm eller dylikt. Om du vill göra en skärminspelning på iPaden behöver du använda dig av en funktion som heter AirPlay och denna finns redan i din iPad. Men du behöver också ladda ner ett program som heter AirServer. Då ska vi se, då går man in på en webbsida som heter www.airserverapp.com och här klickar du dig vidare till download. Och här finns lite olika licenser man kan välja på. Om du vill testa det här först innan du köper en licens så kan du gå på den här 7-dagars trial-licensen. Du bara laddar ner den och detta finns då för både Mac och för PC. Annars kostar en vanlig standardlicens ungefär $15. Så. Och när du har installerat det programmet så ska du göra en liten ny inställning på din iPad. Nu är jag inne här på iPaden och nu ska jag visa vad det är för inställning du behöver göra. Genom att dubbelklicka på hemknappen så kommer du åt parallellbearbetningsfältet här nere. Och om du drar så långt till vänster som du bara kan så ser du att här är en liten knapp nu. Och genom att klicka på denna knappen så får du upp AirPlay. Denna funktionen finns som sagt i iPaden. Så när du har AirServer igång så kommer denna lilla knappen fram. Och här ska du se till då att skärmdubbleringen är på och att du klickar i din dator där du har installerat AirServer. Om jag nu går tillbaka till datorn så kommer det här hända. Så ser ni hur iPadens skärm speglas på min datorskärm. Och nu kan jag göra de instruktionsfilmerna jag vill. Nu har jag igång ett skärmspelningsprogram för datorn och sen så är det bara att spela in skärmen på iPaden. Jag kan till exempel köra igång min kamera. Och här kan jag filma med detta igång. Bara för att visa hur det fungerar smidigt.